Tjenare, tjenare! Välkomna till den här videon. I den här videon så kommer jag att testa julgodis ifrån hemmakväll. Så ja, vilka godis har jag valt att köpa då? Jo, det får ni se här. Okej då, jag tänkte börja testa det här Marabou Oreo snöboll. Och kolla hur den smakar helt enkelt. Så vi kör igång, öppnar den och kollar hur den smakar. Ja, här har vi 4 snöbollar Marabou Oreo. Vi tar i alla fall och börjar testa den här Marabou Oreo snöbollen. Jag vet inte hur man uttalar Oreo. Hur uttalar man det där ordet? Jag vet inte. Men ni förstår vad jag menar och det är huvudsaken. Så ja, vi tar och öppnar upp den och testar. Så här då alltså ser Marabou Oreo snöbollen ut. Det är dags att börja testa. Ja, vad ska vi kalla den för? Snöbollen, bara för att förenkla namnet. Den här var god. Jag älskar den här fyllningen. Hur ska man förklara den här smaken? Den är söt ju. Jag som älskar Oreo. Alltså ännu en gång, jag är jättedålig på att uttala det där ordet. Tycker att den här är väldigt, väldigt god. Det är den här fyllningen som gör det här godast, tycker jag i alla fall. Nu tar jag upp den här och ger den ett betyg. 5 minutes later. Okej, vad ger jag då snöbollen i betyg? Jag ger den 6 av 10 i betyg. Så den är god, inte den godaste, men den är väldigt, väldigt god. Vi tar nu och hoppar över till nästa godis jag ska testa. Nästa godis jag ska testa är det här, typ pepparkaks. Vad är det för något? Någon pepparkakschoklad? Jag vet inte. Jag tar i alla fall och testar den, så får vi se vad jag tycker om den här då. Okej då, så här ser pepparkakschokladen ut. Då är det dags att börja smaka på den här pepparkakschokladbollen. Men först vill jag faktiskt lukta hur den luktar. Jag kan säga direkt att den luktar kanel. Okej då, den här smakar verkligen, verkligen, verkligen som pepparkaksdeg smakar den här som. Så om ni älskar pepparkaksdeg, då är den här perfekt för er. Alltså helt ärligt, det här måste ju vara typ pepparkaksdeg med typ lite kanel och lite choklad. Chokladen smakar inte jättemycket. Det är själva pepparkaksdegen som tar upp typ all smak. Okej, vad ger då pepparkaksdegen i choklad för betyg? Jag ger den nog faktiskt 6 av 10 den också. Den var inte godare enligt mig än snöbollen. Och den var inte äckligare än snöbollen. Så därför får den 6 av 10. Vi tar bara över till den sista som jag ska testa nu helt enkelt. Och det är snögubben av choklad och marshmallow. Så ja, nu tar vi och testar den helt enkelt. Här har vi då den helt enkelt. Det är bara att öppna den. Innan jag börjar öppna snögubbschokladen, vad säger man? Ja, snögubbschokladen kallar vi den för nu här. Men innan jag öppnar den i alla fall så vill jag bara säga att egentligen ska man smälta den här i varm mjölk. Men jag vill faktiskt testa den. Hur den smakar utan varm mjölk. Måste man verkligen ta den i varm mjölk? Eller går den att äta utan varm mjölk? Jag vill liksom testa detta och se om det funkar och hur god den är utan varm mjölk. Då tar vi och testar den här snögubbschokladen. Men ja, då tar vi och öppnar den så ja. Här har vi snögubben. Här har vi då snögubben som är gjord av choklad. Och det ska vara marshmallows i chokladgubben. Ja, vi tar och testar helt enkelt. Till att börja med vill jag säga att den luktar verkligen som vit choklad. Och ja, de här sakerna är i själva det här snögubben som man egentligen ska smälta i mjölk. Men ja, jag vill äta den utan att smälta ner den i mjölk. Den här snögubben är fylld med såna här mini marshmallows med små chokladbitar.
Dags att testa dessa innehållet. Later. Okej, vad ger då snöbollsgubben chokladen? Vad ska vi kalla den för? Men skitsamma, ni förstår vad jag menar. Vad ger jag den i betyg? Jag som älskar, älskar, älskar vit choklad. Ja, ger den nog faktiskt 4 av 10 poäng. Ger då alltså snöbollsgubben chokladen. Alltså det är jättedumt namn på den alltså. Skitsamma, ni förstår vad jag menar. Då har jag i alla fall testat allting i den här videon som jag ska testa. Nu är det dags att avsluta den här videon. Om ni tyckte om den kan ni jättegärna få lämna en like. Prenumerera på kanalen. Tryck i ringklockan bredvid prenumerera-knappen. Så att ni inte missar när jag lägger ut en ny video. Och kommentera en snäll kommentar under videon. Så syns vi helt enkelt i nästa video. Och det blir ju imorgon som sagt. För jag försöker att lägga ut dagliga videor nu i december. Fram tills jul. I alla fall, det var allt för den här videon. Ha det jättebra, hejdå!